Ja, Sara. Nej. Skäll inte. Nej, tyst nu. Vad är det nu? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Ska vi gå ut? Det tycker du. Va? Ja. Ja, ska du bita mig i strupen? Så. Vad är det du vill? Nej, inte så. Det låter så mycket. Nytt jordskalv ifrån Trolla. Säg vi, Sara, vad ska vi göra med den? Ja, vad ska vi göra med den? Ska jag gå ner? Ska vi gå ner och kolla? Ska vi gå... Oj, undra! Sara, kom nu. Vi skiter i de här ska vi två gå upp? Jävla lufsarna. Ja, ska vi gå upp nu? Ja, nu går vi upp. Nu går vi upp. Ja, nu går vi upp. Oh, oh. Nej, det var bara Malte som trampade i brickan. Det gjorde väl ingen. Våra frukostbrickan. Ja. Vad var det? Ska vi gå upp? Mm. Ja. Vad ska vi göra, Sara, med han? Ja, han är ju helt knäpp. Ja. Ja. Amen.